Vart är dina glasögon förresten? Ja, jag glömde dem hemma. Glömde? Okej, sattis. Va? Men det är så svårt. Skulle passa i tatueringen. Du skulle också passa i tatueringen. Ja, men jag vill inte ha så här jättestor. Nej, inte så här mycket. Alltså, så här, alltså det blir för mycket. Men man vill ju göra något snyggt så att det liksom passar. Och så här lite, typ ja, en liten fjärd. På arm, alltså på handen typ. Ja. Alltså man vill inte vara för stort för det känns som att det kommer bli för mycket. Och att man kommer ångra sig. Ja, det känns verkligen som att man kommer ångra sig. Men hallå, tycker inte du att John hade passat bra i tatueringar? Men han är en gubbe. Det blir ju så sjukt. Men han hade sett så här ung och fräsch ut. Nej men lägg av, du hade bättrat på hans utseende och stil. Men han är ju en gubbe. Nej men alltså det hade inte passat. Man ska göra det när man är lite yngre. Då han hade kunnat tatuera. Ja men vi ses sen. Släpp mig. Men Gustav. Gustav, vad gör du? Du får vänta lite innan du går. Nej, inte lite överdrivet. Men nej. Är det så farligt om någon skulle se oss? Ja, eller alltså... Det är bara lite trashigt att hålla på i skolan. Vänta typ en minut innan det går. Ses sen då.